kul, men det är väl någonstans där. Tjenare, så det. Är det bra? Det är bara bra. Än så länge, du får ju på det. Bjuder på? Bjuder på? Ja, men de är säkert bra. Det är jättebra, annars skulle vi inte bjuda på dem. Jag känner nu ingen smak av ost förut, jag bara svalde det. Jag har varit en liten nej, jag tycker att det är härligt med våren och det är fred alltså. Varför ska man inte kunna bjuda på ostron? Erika, kom och äta ostron. Ja, precis. Jag menar, bjuder man på räkost och kabler på Ica kan vi bjuda på ostron. Jag har du rätt.